God morgon allihop, Jonte Boy här. Idag så tänkte jag att det blir en cykeltur igen. Jag tänkte att det ska bli längre. Och så då tänkte jag att Västerås skulle kanske vara någonting. Så jag kommer cykla till Västerås idag. Ja, vad skulle jag säga där? Det vet jag inte. Men jag är ganska trött. Vaknar liksom för någon timme sedan. Klockan är liksom snart 9:10, 8:55. Så ja, jag vaknar vid 8 liksom. Så jag tänkte bara säga det här lilla. Så kör vi på. Så syns vi när jag är på väg till Västerås. Tja allihop. Nu är jag på väg till Västerås. Jag cyklar snart och så ska jag bara förbereda mig här. Så önskar mig lycka till. Så, nu lämnar jag huset. Hoppar på cykeln här. Ska jag till Västerås. Och jag har stött på min kompis här. Vi ska cykla tillsammans förresten också. Bil. Oj, nu kommer en bil också. Hej jo. Men jag får väl cykla vidare här, så syns vi lite senare på dagen. När jag har kommit längre fram till Västerås, som sagt, det är dit jag ska. Så det syns vi lite senare. Ja, nu lämnar vi Köping här, så det kommer en skylt där borta som ni kommer se. Så det här är bara början till Västerås, som sagt. Många bilar kommer, men det kommer väldigt många bilar. Ja, så får det vara. Det kanske är svårt att se skylten där borta, men vi har lämnat Köping och på väg till Munktorp, sen blir det Kolbäck och sen blir det Västerås. Så, där har ni skylten. Och det kommer inga bilar. Då kan man köra. Men jag återkopplar när vi är lite framme, menar jag. Så syns vi lite senare. Hallå! Så där ja. Nu är jag kommit ni, oj vänta. Så, jag har kommit till Munktorpsskolan. Så nu är det dags för Kolbäck. Som ni kan se här. Där, 6 kilometer till Kolbäck. Så nu måste jag vara lite laglig. Ni ser att jag inte har någon hjälm. Oh shit, vad jobbigt det var att stanna. Men jag får återkomma när jag är i Kolbäck. Så nu kommer det lite bilar här. Men ja. Så vi ses. Kolbäck. Lite dingtuna på det. Och sen är det Västerås. Sen är vi framme. Så önskar mig lycka till. Så ses vi. Så nu är jag i Kolbäck här. Vi har kommit en bit, det har vi. Det är så mycket lastbilar så. Tyvärr hann jag inte filma Västerås, men det är 22 kilometer till. Kan jag berätta, det är 22 kilometer kvar. Och
Ja, jag är inte speciellt så jäkla trött heller, så det... Cykelbana, vi åker över. Ja, vi får ju åka över på andra sidan som sagt. Så, ja, här har vi Kolbäck. Förlåt om jag filmar allting, men ja, så här är det. Har vi Kolbäck. Och jävlar, jag får sluta filma sådär. Vars... Nej, det var inget. Nu är jag helt borta. Men... jag återkopplar igen när jag börjar med närma typ Dingtuna och... just ja, det här är ju en trappa. Vi får återkoppla snart igen. För jag tänker inte cykla i trappen. Så vi ses snart igen. Nu undvek vi trappen, vilket var skönt. Här har ni en utsikt. Vacker, vacker. Kolbäck, som sagt. Här har vi lite utegym som jag berättade i förra. Ni åkte Kolbäck. Kanske inte så mycket igen heller, men ja, någonting. Men återigen så uppdaterar jag sen när jag är i Dingtuna och sen Västerås. Så. Vi ses väl lite senare. Sådär ja. Nu är vi snart. Nu ser man här Västerås kommun här. Kan ni se skylten här? Så mycket bilar också här. Här har ni Västerås. Västerås kommun. Så vi kommer komma lite oklart här, men jag kan uppdatera lite mer när jag kommer till Dingtuna och sen blir det Västerås som sagt. City, lilla Västerås City, centralen och allt det där. Så vi ses senare. Sådär. Nu har vi kommit bort från den jobbiga vägen. Nu är vi i Dingtuna. Woo! Och akta skylten. Har vi lite fint ställe, busshållplats om någon vill stå på eller något, inte jobb. I alla fall här i Dingtuna ser det ut som. Oj, oj, oj. Det är lite svårt att filma med en hand kan jag faktiskt säga. Så förlåt om ni ser så, om ni får se så dåligt här, men jag filmar det bäst jag kan liksom. Ja, 60. Bara cykla i 60 km, vilket betyder att får inte cykla över det. Då har vi privat väg, så där får vi inte filma. Det var fint här i Dingtuna ser ut som. Lugnt och tyst. Så kan man cykla på ett säkert avstånd här, så slipper man cykla på vägen och bli påkörd eller någonting. Men jag återkommer när jag är i Västerås, så syns vi då. Vi ses! Så... nu är jag framme i Västerås. Och herregud, det var jobbigt, men skönt att få cykla iväg lite. Så ja, nu går man här lite i centrum här och kollar lite på alla affärer här, så bussen där, så det var väl inte så mycket det jag hade tänkt så. Så glöm inte att gilla den här videon. Prenumerera jättegärna. Så syns vi nästa söndag. Ciao!